Det funkar ju så att när man kommer upp i åldern och börjar bli nostalgisk, då vill man gärna i den här branschen som är så passionerad som lastbilsbranschen är. Vi älskar ju vårt jobb och vi älskar våra lastbilar. Då vill man ha en bil, antingen som man åkte i som pojk med pappa, eller också så vill man ha en bil som var den första man körde själv. Det är ungefär de kriterierna. Det som är mest i ropet nu, det är ju 70-80-talet, till och med in på 90-talet. Gubbjäklarna börjar bli gamla och ha någon krona över. Det är då de ska förverkliga sina drömmar. Så det är rätt stört. Min fru säger att du måste göra av med lite gamla lastbilar. Du kan ju ändå bara köra en åt gången. Vilket hon faktiskt har rätt i. Det går halvbra, kan jag säga. Hallå, hallå! Dags för ett nytt avsnitt av Motornörd. Och idag är jag i Norrland och vi ska gå på lastbilsträff. I vanlig ordning så vandrar jag runt och träffar otroligt sköna ägare med väldigt vackra fordon. Det är en Volvo F88 med en Breab-släp. Byggd och ska efterlikna åkeriets första bil. Bartils, som min far heter, det var första bilen som han startade åkeriet med. Så det är målet med det hela, var att bygga upp en exakt kopia. Men var du hittade den här någonstans då? Originalbilen var ju målet att hitta och restaurera och göra vid, men det var helt omöjligt. Den var ur systemet och hittade inte den någonstans. Själva bilen kommer från Arlanda flygplats och gått med en urea-tank på vintertid bara och lagt ut det medlet på banan på vintern. Så den hade bara gått 3 500-4 000 mil. Så den var ju egentligen som ny när vi hittade den. Sen har vi byggt ett flak på den som är kopia på original så som det ser ut. Och släpen hittar vi i Ängelholm. Gått för BM-transport. Gått med isolering för guldfiber också. Så där är ändå en knytning till vad det blev. Ja, det är ju en utmaning när man gör något med en veteranbil att hitta. Mycket har vi haft liggande sedan den tiden. Och min far är runt på många olika träffar och lärt känna mycket folk i veteranbilsbranschen. Det är sådana grejer som är svårt att få tag på. Den finns i grön, blå och röd, vad jag vet. Och då var ju målet att hitta både solskydd och dessa i röd så det passar till bilen. Och det ska ju se ut som det gjorde på den tiden. Så inget som inte fanns på den tiden finns på bilen heller. Så insidan av dörrarna är det fortfarande samma plast som var på dörrarna sedan den lämnade Volvo-fabriken. Så det är rätt så roligt med sådana detaljer. Hur är den att köra då? Ja, men det är ju nästan som en modern bil. Känslan är ju mer till att köra riktigt, alltså det är till att köra lastbil på riktigt. Ja, men det var väl 2 alternativ. Det var ju en ståhytt utan säng och sen var det ju denna med säng. Det är ju inte mycket till säng. Nej, det är inget man sover 2 i. Då får man vara nöjkär. Så vinkeln både på kopplingen och på ratten är ju inte vad vi är vana vid dagens bilar. Men vad är det, ett år sedan nu, veckan vid midsommar förra året, så jag och min far Bartil, vi var på en runda, vi är ett gäng som kör en runda varje år. Och det har varit, vi körde Vildmarksvägen ett år och vi har varit på Höga Kusten och kört omkring på ett år där. Och vi var Gotland runt ett år. Och i fjol så har vi sagt länge att vi skulle köra till Nordnorge. Så då blev det 2 veckor och 500-600 mil i denna. Och i backarna i Nordnorge så fick man använda den ganska så mycket. Det var skönt när det var kväll. Och hopp! Allt var bättre förr. Ja. Motorerna höll ju också längre tror jag. Scania gjorde ju ett märke med, om man klarar 40 000 mil utan motorrenovering så fick man ett märke i fronten. Så det är väl nästan dags att återinföra det i dagens bilar med. Ja, dessa fanns och om jag har förstått det rätt så fick man ju välja själv om man ville ha turbo eller inte. Men det finns några enstaka kvar idag också som är utan turbo, men de är väldigt sällsynta. Hemma i verkstaden på åkeriet så har vi byggt hela flaket, det är byggt från grunden. Och sen släpen är ju renoverad
Och mycket bytt också på den. Den var jättedålig när vi började renovera den. Med lämmar och alla sådana grejer, det är ju nytillverkat i gammal stil. Och det har vi gjort hemma i verkstaden alltihopa. Det speciella är väl de låga hjulen. Det är ju för att få volym i flaket och isolering som den har gått med sen den var ny. Det väger ingenting, så flaken var ju fulla. Man fick ju större volym och lägre kantlina så att säga. Gulfiber som min far började köra för då 77 när han startade åkeriet. Det är samma kunder vi kvar än idag. Så det är lite roligt att vi har behållit det. Det där är en 111, en 1978 års modell. Då jag började köra lastbil, det var 1978. Så den där var splitterny då i stort sett. Den här är ju köpt, egentligen på Blocket som det mesta. Och det är ju över 10 år sedan nu. Så den är från Helsingborg egentligen. Det var en brandbil och det har faktiskt varit 2 tidningsreportage om den här bilen. Så den har ju lång historia. Och det är som en fantastisk bil på sitt tid. Den köpte jag i stort sett så här. Jag har renoverat lite grann i hytten och det, för de är ju ganska bra på att rosta de där. Men den var jättefint från början. Och den vann första pris i veteranklassen här i fjol. Kul! Ja, och de priser för mig i framrutan, det är det som är vunnit här då, men han har ju vunnit mer också. Så det är ju jätteroligt. Och så är det ju en ASG, jag är ju gammal ASG-åkare så att den har bara gått 31 000 mil. Så det är ju nästan ingenting. Nyskick nästan maskinellt och för 30 000 mil på en Scania är ju ingenting. Nästa bil, det är en utkörningsbil som vi har haft i åkeriet. Jag tror jag köpte den kanske 92 eller något sånt där. Sen har den gått i åkeriet som utkörningsbil i Umeå då. Det är inte min numera utan en av de som köpte mitt åkeri då jag sålde det. Han fick den där av mig så att det är han som är ute och åker med den. Det är väl ingen värstingbil i sig men den har vi haft i familjen om man säger så hela tiden. Den sista är en 143 som jag köpte för ett antal år sedan. Och den har varit nu på renovering i över ett år på Nyåkerslack. Så hela morsarvet gick ju till det men den var faktiskt jättefin. Mycket fin. Den där bilen har så historia så att jag tror jag kan bara hälften av den. För den är tydligen såld ny i Tyskland. Sen har han varit i Litauen. Trailern är ju en 66 så den är ju väldigt gammal, en Kilafors då. Den tillhörde egentligen 111 här. Jag köpte det tillsammans. Så den har jag väl egentligen inte gjort någonting med. Jag hade inrätt lite bak i skåpet och så det går att sova och bo i den. Så det är ju lite ett sånt där, vad kallas det? Kulturgärning att vi sparar på gamla ASG. För ASG var faktiskt jättebra. Den vart ju DHL av det och det vart väl, för vissa kanske det varit bättre men för vi ASG-åkare vart det sämre. Så vad är det här för någonting? En Scania 111, årsmodell 76. En gammal kommunbil från Örnsköldsvik. Sen har väl Söderqvist åkeri i Storborgan hade den och sen en Bengt Abrahamsson i Norrfors och sen köpte vi in den. Hade plogit lite vän och sen vart den helt bort en gång till och Flodell i Agnäs hade den och sen köpte jag igen och sen har den varit kvar. Så det är 3 år tillbaka då började jag och greja lite vän och bytte motor och fixa till, bytte flak och försöka göra ordningen. Ja, det var bra skick. Det är ingen rost och ingenting så det var bra ämne att börja med i alla fall. Så var det ju som lite roligt man kunde ha dit en V8. Det var väl där som vårt kicken. Jag tänkte att blir man ju lite annorlunda. Så lite flipphuva. Det var ju helt dit framaxeln är ju bara 41. Jag kan ju bredda skärma 11 cm varje skärm. Tog jag bort några fjäderblad och hade en luftfjädring fram så jag fick en lite lägre. Det går lite sakta, den är elektrisk tuben. Men har man en liten knapp. Man får inte ha bråttom med. Nej, man hinner dricka upp en öl. Jag hade ju lufttub förut. Jag hade reglage här. Där. Sen gick det så fort. Men det ska ju finnas elektrisk tuba som går fortare än här men ska väl lite ha puben vet inte. Det är väl bara här.
nu. Vad är det du har satt på skärmarna i huven här då? Det här, Ja. det var det här rostfrirör. Böjar för att det skulle se ut som avgasrör. För det skärmar ut av glasfiber och det, så vi är ju inte rädda att det rostnar där. Det var därför det gick så bra att bredda dem och he ut dem. Men varför blev det just en Scania då? Ja. Det finns ju ingen Volvo V8 inte. Nej. Var en i utlandet som hade stoppat in en V8 i en gammal 111. Och då klickade till det. Jag tänkte, det kan jag göra nu. Och så nu är det ju klart. Nu är väl bara ställa in i garaget och få stå där och bli damm eller. Du ska ju använda den ju. Ja. Nej, men det är väl lite. Ska byta ut kardan och få lite högre utväxling och sånt där. Kan man väl göra nästa år eller vinter eller man får lite tid. Få tag på någon högre utväxling. Och var kom inredningen ifrån då? Ja, det har jag gjort själv. Knappstoppningen och det har jag gjort. Och dörrsidan och allting är gjort själv. Så det är väl det enda som inte jag har gjort själv, det är lackeringen. Allt annat har man ju gjort själv. Det är väl där tjusningen är att man kan göra något själv. Det finns ju de som bara lägger bort allting då. Men det är roligt att hålla på lite. Ja. Det är en VNL 660 och den första modellen Volvo byggde i USA. Så den kom hit i början på 2000-talet som Volvo hade och testade den och provkörde och sådär med amerikansk drivlina och chassi då. Fast nu är den ju ombyggd då så att det är ett svenskt FH-chassi från 2006. Den har blivit besiktigad och registrerad här i Sverige nu. Det är väl mig vetligen den enda som finns i den här utformningen. Det är ju en vanlig Volvo-motor, en 480. Vanlig drivlina då med lyftbar boggie. Från början så använder de ju Cummins-motorer som alternativ då till Volvos motorer. Och ofta med tandemdrift då. Men annars så är det nog mig vetligen inget direkt som skiljer. Och hytten passade ju i stort sett rakt på det här FH-chassit då. Den är från 98 då, byggd då i USA. Volvo började göra de här 96, utvecklade det tillsammans med USA. Och hytten är ju väldigt stor på grund av USAs längdregler och så vidare. Så att du kan ha ett bra utrymme i hytten. Så att den här kan man bo i. Här har vi översängen då, kan man fälla ner och så kan man ju också fälla ner bordet här så man får en bra bädd här. Lite köksutrustning, kylskåp. Man kan ju andas så att det är skönt. Den passar också bra som husbil. Skillnaden är väl inte så mycket egentligen för att nu är det använt den svenska instrumenteringen. Annars den är likadan eller var likadan i den amerikanska versionen, men här har vi ju 24 volt och i USA har de 12 volt. Så att det är exakt FH-instrumenteringen. Det här det är en Scania LBS 140 från 1973 som jag köpte, ska vi se, augusti var det nog 2004. Stod på en bondgård i Högsby, det var en tankbil då. Grejen var egentligen att bilen var inte till salu eller så, utan jag hade sett ett reportage i tidningen Trailer som var med, då var bilen med 1990 på reportage. Då var det en rödmetallic tankbil från Kalmar. Sen letade jag efter en sån här bil och hittade ju inga direkt sådär. Sen kom jag på fasen och undrade om den bilen finns kvar, så jag tog registreringsnumret på den. Och jo då, fanns i Högsby, på Högsby gård, stod den på en bondgård där. Började kolla upp då telefonnumret till dem och ringde upp och frågade. Och jo då, det hade de, sa de, men den var inte till salu. Nähä, vad ska ni göra med den, tänkte jag. Eller så. Då hade man köpt bilen för att skära av den här bakom hytten. Och så skulle bygga en tankvagn till traktorn och köra vatten till djuren och sånt. Jaha, får man komma upp och titta på den, sa jag. Absolut, du får titta på den, men du får bara köpa halva bilen då, sa jag. Jaha, ja,
kör väl upp ändå tanken. Så dagen efter där körde vi upp, jag och en kompis. Fick se den stå bakom laggården då i 1 meter högt gräs, precis grön av alger hela bilen. Och rostig, något fruktansvärt. Min kompis där säger, du är inte klok, köp inte den, så. Jo då, det här är fan helt rätt alltså. Det är precis den bilen jag är ute efter. Rätt hjulbas, rätt motor, det här ska det bli. Ja, började förhandlingarna då, va? Så försökte jag säga att om jag lyfter av tanken på den så köper jag chassit då, va. Då har vi inga hjul. Liksom, vad fan ska vi? Då har vi bara en tank, säger han då. Ja, nej, det är sant. Ja. Funderade lite till där. Ja, okej, jag köper den och tar upp den till, om jag tar upp den till Växjö och så flyttar jag över tanken på en annan ram. Så får du exakt samma utgångsläge som den är idag. Vill du göra det jobbet, sa han, så absolut. Så det blev ju deal där och jag kan väl säga att utgångsläget då, prisläget blev ju väldigt fördelaktigt på det viset. Så att jag tror den kostade mig kanske 10 000 eller någonting när den stod på gården hemma. Sen började det på då så att hytten lagades upp totalt då, rostlagning, chassit, blästring, riva alla bromsar, ja allt, i princip allting har ju varit nere liksom så. Hittade ett flak på skoten som passade hyfsat där och sen renoverat upp det och jag började väl i september 2004 och var färdig i augusti 2005. Och då var det ju trailer då, lastbilstidningen hade ju ett 25-årsjubileum där i Karlskrona. Och det var det som var målet, så man låg ju i som en galning där då. Så att 3 dagar innan detta evenemanget så besiktigade den. Så att premiärturen var från Växjö ner till Karlskrona. Så jag hade inte kört mer än max runt kvarteret med den innan. Men visst, klart blev det i alla fall så att en och annan timme blev det. Så nu är det 20 år som prick faktiskt sedan den blev färdig. Så att lite 20-årsjubileum i år får vi säga. Bilen har väl gått, ska jag säga, ungefär 220 000 mil någonstans tippar vi på. Det som är lite komiskt med det hela är ju att det är ju egentligen bara 2 brukare på den här bilen sedan den var ny. Bilen såldes ny i Luleå 73 till en, jag kommer inte ihåg vad åkeriet hette, men det har varit en OK-tankbil i alla fall där. Sen ägde de den fram till 77 tror jag, eller 78 tror jag. 78 var det. Då köpte Thomas Anderssons åkeri i Kalmar den. Och sen hade han den fram till 1990 så var det en tankbil. Sen 1990 byggdes den om till dragbil och körde trailers lite mer än ett tag. Byggdes tillbaka till tankbil igen 90, tog bara 2-3 år var det, så kanske 93 någon gång byggdes den om till tankbil igen. Sen körde han 2 år till med den. Sen började det väl bli för, tanken började bli för gammalt utkänt där, så ställdes den av. Och sen blev den såld då till den här bondgården i Högsby då. Sen hittade jag den då ju som sagt. Så att det är ju egentligen bara de 2 som har använt bilen hela tiden. Så att på en bil som är 52 år gammal så brukar det typ kunna ha varit en 25 ägare och så ju. Så att, det jag vet med motorn är ju att motorn rasade, den som satte in en 75 tror jag, så sattes det in bytesmotor. Och det är den motorn som sitter i än idag. Så att det enda som är gjort är att jag bytt en kolv och ett foder och lite topppackningar på dem. Det är väl det enda som är gjort egentligen. Så det är lite evighetsmaskiner, till skillnad från dagens maskiner. Det var ju en tanke redan från början att jag skulle göra en bilspeditionbil. Jag tycker det är rätt snygg färgsättning faktiskt på dem. Så att det har ju liksom har funnits i planeringen hela tiden. Sen fick jag tag i takskylt då och så, och då det ena gav det andra, och sen Kapell fixade en där i Olofström på Hansson Kapell där. Han gjorde även loggan och det där. Det var så hyfsat tycker jag faktiskt. Alltså den här är egentligen förvånansvärt god. För att vara 52 år gammal bil så vi har kört 100 mil med den nu upp hit och det går som på räls. 10-växlad låda här, 5 låga, 5 höga, klassisk bakelitratt. Sen turbon visslar ju rätt gött med på 140 så att man åker gott. Jag gillar tyget på stolarna alltså. Ja, det är lite klassiskt. Det är ju sån Grandessa-plush detta då ju. Ja, det är lite 70-talsstuk på allting här inne kan vi säga. Det är fransgardiner och våffelgalon. Nej, det är väl ingen inredning kan jag inte påstå är märkvärdig på något vis, men
Eller vi gjorde lite alltså typ som de hade det på alltså 70-talet. Lite, alltså man gjorde ju lite så, det var lite simplare. Det var ju inte knappstoppat i den bemärkelsen som det är idag. Va? Utan det var det här man limmade på så galon och lite pluckgardiner och lite så. Så att jag vill försöka hålla mig lite vad var typ det som fanns på den tiden. Mycket ljud här. Ja, många gasglada. Han har stått och gasat hela dagen eller? Ja. Ja. Och större delen av natten också. Hörru, du har en liten rolig lastbil tycker jag. Det är en av pärlorna vi har. Pappa köpte den för en herrans massa år sedan för ett par tusen lappar och då satt det ett djurtransportrede på den. Och så rev han av den och så är det byggt ett maskintransportflak på den för att flytta runt på traktorgrävaren som vi har hemma vid. Håller efter och försökt att behålla han i maskinellt i ett acceptabelt skick. Besiktade han han är ju ett drygt år sedan nu, men i slutet på juli förra året så han är besiktningsbefriad med de bestämmelser som ligger nu. Och sista besiktningen blev med blankt papper till och med, så det var ju en total seger att få kliva ut ur registret med ett sånt papper. En Scania LB 85S, en 1974 års modell. Scanias 8 liters turbo 6, är det 195 hästar och sånt där i den. I bruksskick, vi använder den en del både i firman som lite grann av stor pickup och så sen är det ju för sådana här tillställningar eller man ska köra och hämta något virke där man håller på att bygga hemma och så där. Så det är ju en privat bil, men man är ju tacksam att ha och använda där det passar. Det tar ju lite bränsle. Kör man snällt med den så har man ju så få ner den under 2 liter milen. Nu har han ju stått från igår eftermiddag. Och jag vet inte om det går att få med på mätaren nu, så tror jag att det är fortfarande fullt lufttryck. Så att när det är dags att åka hem tror jag på söndag att jag behöver bara trycka in nyckeln, ta på startknappen, släppa handbromsen och rulla. Jag behöver inte stå och ladda luft. Jag tror att han är han är fortfarande på över 6 kilo i tryck i tryckluftssystemet. Och jag har inga andra bilar som är så tät att de har kvar 6 bar efter ett dygn. Till min bil hemma, i bästa fall klarar han av 45 minuters matrasten, sen är det tomt på luft i ekipaget. Bilen här är ju inte den vackraste på området sett till vilket skick lacken är i. Så när jag kom ner igår förbi Storuman Vilhelmina då var det ju ett fruktansvärt hällregn, så då blev han ju typ ren. Och så när jag kom ner hit till Ramsele då var det ju en enorm kö in till tvätthallen som ett åkeri jättesnäll och tillhandahåll. Och jag tänkte bara, varför ska jag hålla på och bråka med det? Jag kör ju bara förbi och in och parkera så man får komma på plats och får börja träffa folk och så. Så de fick stå där och tvätta, jag bara rullade förbi och in och parkera så man fick bli färdig. Men den här bilen, den är ju, kan jag säga, det är en ära för mig att äga den här bilen. Den här är ju ägd av min gamla goda vän Ralf Ekdahl från Skåne, från Skurup. Och i lastbilsbranschen var ju Ralf väldigt känd för sin jättestora åkeri och för sina showbilar. Sen hade han ju en fäbless för en speciell Volvo-modell, Volvo 89, men det var inte F89 Ralf gillade utan det var G89. Och G89 har ju den skillnaden, här ser vi då, G89, då är framaxeln framflyttad 300 mm. Så man har insteget bakom hytten. Och det där gjordes, det var en regel på 70-talet i Sverige för att få ut fulla tågvikten, alltså på timmerbilar till exempel. Och så hade man den här modellen. En riktig bastard egentligen, men den är väldigt unik.
Ralf han hade totalt, han hade jättemånga fina bilar, han hade ett jättestort åkeri på 150 bilar. Så hade han 5 stycken sådana här som han samlade på just G89. Och då fick jag och några andra kompisar till Ralf köpa en varsin bil efter han hade gått bort. Han var tyvärr bara 59 år när han gick bort. Och här i Ramsele där vi är nu då, det här stället älskar Ralf, att han trivdes här på ett helt annat sätt än på alla andra lastbilsträffar. Så vi har också ett pris då som vi kallar för Knickedick-priset. Ralf kallar alla människor han mötte Knickedick. Nej, det är en jävla Knickedick. Nej, det är en Knickedick, sa han. Så att vi har då, och Ralf som sagt, han var här nästan varje år. Vi var mycket ihop här, han och jag. Och när Ralf hade gått bort så instiftade vi året efter det så kallade Knickedick-priset till Ralf Ekdals ära. Och det ger vi till en person här i Ramsele, inte en bil, ingenting, utan en person som verkligen ger någonting till träffen här. Så att Ralf lever fortfarande och som sagt, det här är väldigt kul att ha den här bilen. När jag började, jag är 60 år nu, så att när jag började det var ju i början, mitten på 80-talet som jag började köra. Och då hade vi ju, det här var egentligen en gammal bil redan då, men min far som jag jobbade åt, han var inte den som köpte mycket nya bilar, så jag fick ju hålla till godo med bland annat sådana här och gamla Scania 111 och sånt där. Så att, och det är ju så här med den här lastbilsentusiasmen. Jag har hållit på rätt länge med just den här nostalgisidan och det funkar ju så att när man kommer upp i åldern och börjar bli nostalgisk, då vill man gärna i den här branschen som är så passionerad som lastbilsbranschen är. Vi älskar ju vårt jobb och vi älskar våra lastbilar. Då vill man ha en bil, antingen som man åkte i som pojk med pappa, eller också så vill man ha en bil som var den första man körde själv. Det är ungefär de kriterierna. Det som är mest i ropet nu, det är ju 70-80-talet, till och med in på 90-talet. Gubbjäklarna börjar bli gamla och ha någon krona över, det är då de ska förverkliga sina drömmar. Så det är rätt stört. Min fru säger att du måste göra av med lite gamla lastbilar, du kan ju ändå bara köra en åt gången, vilket hon faktiskt har rätt i. Det går halvbra, kan jag säga. Sen har du den här lilla vita kämpen här som är en Volvo NH. Byggd egentligen för sydamerikanska marknaden och ihopsatt, just det här exemplaret är ihopsatt på Volvos fabrik i Virginia i USA. Men det kom tillbaka några NH till Europa. Ja, ett antal, inte speciellt många, men det kom tillbaka några. Så det här är en bil då som har gått som tippdragare nere i Holland. Tills nu egentligen. Och det är 2001 års modell och den är ju kul. En nosbil, det är ju en riktig lastbil. Den här delen, det här är ju en Volvo FH. Allt det här är precis lika. Dörren är annan för man har den här skärningen. Men hela hyttstommen, allting inne, instrumentering, allt är samma som Volvo FH. Motor, drivlina, bakaxel är precis samma. Alla liksom, det är lika. Men det är härifrån och fram som det är annorlunda. Och det är ju glasfiber, det är en flippfront kan man väl säga. Och det är ett elände att få tag på delar just på den här delen. Allt bakåt enkelt, allt framåt svårt. Så nu när den står här, den är bara hemtagen från Holland och den är med här för egentligen att jag vill provköra bilen och känna mig in på bilen innan jag börjar lägga ner pengar på den och renovera. Och den har skött sig bra än, det ska jag inte säga. Då rasar de på vägen hem kanske. Och när de kom in till Sverige, bilarna, då kom de alltid så här som tvåaxlad, 4x2. Och det fanns ju boggybilar, men de var ombyggda i efterhand i Sverige då, innan de gick ut på marknaden. Så att alla är... nackdelen är ju att i Sydamerika och i USA så har man ju inget salt på vägarna. Den här är hyfsad, men de är mera rostbenägna än en vanlig FH, tyvärr. Speciellt den här dörrplåten, den här är ju speciell bara för den här bilen. Så att, men annars är det en jättetrevlig bil och den är ju som dragbil betraktad, det vet ju alla som åker dragbil att det är lite stuttigt, men den här har ju 4,20 syrbas. Den här går ju som en vanlig rigid, så att den mycket trevligare som dragbil faktiskt.